Kasper Jeinbrink är en av de kändisar som gett sig ut på främmande vatten i Över Atlanten, i Kanal 5. Bland de övriga deltagarna hittar vi bland annat Let's Dance-profilen Ann Wilson och Linus Wahlgren. Men en annan stjärna som Kasper tycks ha kommit nära under inspelningarna var Eurovision-vinnaren Loreen. I ett klipp från programmet, som Kasper delat med sig av, berättar han varmt om hur hans intryck av sin artistkollega har förändrats med tiden. När jag fick höra att Loreen skulle vara med på resan så tänkte jag. Jag hade aldrig träffat Loreen och det har varit mycket lugg i ögonen, mörka kläder och lite mystiskt, berättar han i programmet. Man undrar hur det kommer bli på en båtresa. Kommer hon sitta i ett märkt hörn med luggen över ögonen? Kommer hon sitta för sig själv och mysa? Men verkligheten blev något helt annat. Inkom en strålande Loreen med ett leende ända upp till öronen. Hon bjuder på allt här på båten, säger Kasper varmt och fortsätter. Varje morgon säger hon, Kasper, god morgon. Det är dags för dig att kliva upp. Man bara, är jag i himmelriket? Den här rösten är så mysig bara. Man bara vaknar och dras med ut i köket med ett leende på läpparna. Thank you.